för att hålla den kvar i spel. Den nya norrmannen i Hammarby, sen läcker till från Hugo Larsson. Diawara knipper längst av skål. Målvaktens stor matchhjälte då. Djukanovic gör ju nu sin andra raka start. Mot Sadiku, går den vidare mot Nanasi, men då är det Nanasi. Bra spelat av Hugo Larsson. Som har Bussanello här ute, här kan de hinnesboa fylla på in i straffområdet, här kommer inlägget från Bussanello. Till Bussanello som utmanar på nytt. Som avslutar av Micke, sen kommer ändå till det här inlägget. Där är Kisse till det! Ja, vilket spel alltså. Applåder från hemma publiken när de hinner slå Lundgren där. Micke igen, fänger för undan. Landar hos Hugo Larsson. Ut mot Bussanello, tre stycken blåa in i straffområdet. Här kommer inlägget, där är Kisse. Här är Namasi. Cisse, många man spelar in i straffområdet igen och här är jag. Och Larsson ut mot Bussanello som har mycket yta här ute till vänster. Peña. Larsson vänder runt. Det ändå var ganska jämn match första halvan och första halvlek. Ja. Men sen så är det som att Malmö lägger in en växel till bara, och då är det ju över. Ja, 14 just nu.